Berätta lite information om cykellysen. Som baklys rekommenderar jag batterilysen i ett normalfall. Drivna av AA-batterier för att de är enklast och billigast. Och de håller i flera år. Som framlys finns det många olika typer av batteri eller nav-dynamo. LED-lampor är vanligast och klarar av de flesta att lysa upp de flesta gångerna. Ett populärt lys är Philips Safe Light 80. Det drivs av uppladdningsbara batterier. Men på full styrka så har den bara 2 timmars batteritid. Kina-ljusen från som är kopior av tyska lysen är också rätt populära, men de har också inte speciellt bra batteritid, men de är jättekraftiga. Så de är inte så dyra. 1000 kronor jämfört med vad de tyska ska kosta. De är säkert ännu svindyra. Sen finns det litiumbatterier inbyggda och laddas upp med USB. Det är praktiskt. Och det enda märket jag vet att det är, som gör dem, det är Trilock. De har väldigt bra batteritid, men inte lika bra, lika mycket, producerar lika mycket ljus. Sen finns det navdynamo. Då har man en generator i ett nav. Då behöver man aldrig tänka på det. Så då är det bara att koppla upp en lampa till det genom en sladd. Det finns 2 olika versioner, 2,4 volt och 3, nej det är watt, 2,4 watt och 3 watt. 2,4 är vanligast. Busch & Müller gör bra ljus, nav, dynamoljus, som är hyfsat populära. De har en version som är billigare än en sån Edelux. Exakt samma reflektor, men inte lika bra kylning, så då är de inte lika kraftiga. Så finns naturligtvis sån navgenerator. De är väldigt dyra och ska kunna rulla väldigt lätt. Det finns olika typer av framljus och bakljus. Du har den gamla klassiska glödlampan som bränns ut efter ett tag. LED-lampor som är brukar vara väldigt kraftiga nu för tiden. Halogen som är väldigt kraftiga, men äter batterier väldigt fort. Sen det finns en till, men den kommer jag inte ihåg vad den hette. Och den tar 5 väldigt lång tid på att tända på sig, så den måste värma upp. Det är inte så vanligt. För att få väldigt kraftig ljus på vägen så måste du bränna cirka minst 1000 kronor. Men det räcker nog med 600 spänn om du inte vill visa vägen helt perfekt. Lagen säger att du måste kunna ses inom minst 300 meter. Men du vill kunna se vägen också på kvällen. Så då måste du, då gäller det att betala lite mer. Kom ihåg dock att uppladdningsbara batteri inte gillar kylan. Och då är det nästan enklare att ha någonting som en lampa man kan ta av, eller en lampa som är kopplad till en avgenerator. Eftersom batterier ofta laddas ur eller töms väldigt fort i minus 20. De är mindre känsliga vid minus 3. Men de kommer att bli snodda om man kan lätt ta bort dem. Så det beror på glömsk man är, så vill man ha en navgenerator. Fast det kostar att sätta på en navgenerator och bara cirka 2000 för bra kvalitet med nav och själva hjulet och generatorn. Men då håller de flera år, så behöver man inte komma ihåg ljuset. Problemet med Philips SafeRide har jag hört är att fästet inte är så jättebra. Det kan till en spricka om man har otur, men det finns säkert någon billig ersättning för.
Supernova E-Pro är också en bra lampa. Både från Tyskland, så vitt jag vet, men både intressant. Jag får, det verkar som en E-Deluxe just där, aning bättre om man vill ha en koncentrerad ljuspunkt på vägen, medan E-Deluxe har större spridning och annan typ. Det finns såna bilder på hur spridningen ser ut. Finns på internet. Vad jag tänkte på mer. Ja, just det. För att praktiskt ha en navgenerator så ska man ha ett, en kondensator inbyggd som gör att ljuset fortfarande lyser upp till cirka 5 minuter. Det fungerar så att det är en kondensator som laddas upp och töms när du stannar på vägen eller vid stoppljus. Utan det så skulle det vara väldigt farligt. Framljuset måste naturligtvis lysa hela tiden och får inte blinka. Bakljuset får blinka, men bara ett visst antal blinkningar per minut. Det finns ett tredje alternativ också, fast inte lika kraftigt. Det är bara CES-lampa som kommer från Danmark, Relight. De har en ny version som ska kunna lysa upp vägen också samtidigt som du ska ses för bilarna. De kostar cirka 800 spänn och ska vara hyfsade. Det är billigare än att köpa navgenerator och navljus, men det är dyrare än att köpa en batteridriven lampa. Men inte så mycket. Det beror på vad man vill ha och hur mycket ljus det finns att tillgodose. Moderna navgeneratorer har också en sensor inbyggd i lampan så att den sätter på sig direkt när den känner av att det inte finns något ljus utanför. Det är praktiskt, för då behöver man bara sätta den på sensormod och låta sensorn göra allt jobb. Ja, det är väl det.